Mohamed Al-Hakim gör sig redo att blåsa igång den här matchen mellan IFK Göteborg och Hammarby. Senast gästerna vann, det var 2006. Då gjorde Björn Runström de båda målen för Hammarby. Då är det alltså ett tag sedan. I fjol 1-1 efter en sen utjämning för IFK Göteborg. Båda är fullpoängare, båda vann sina premiärmatcher med 3-1 och förväntningarna är höga på båda de här lagen. Det är Blåvitt som spelar från vänster i bild med sin nya 3-4-3-modell som blivit populär ute i fotbollsvärlden de senaste åren. Han gjorde det faktiskt, det är klart han är inte nöjd med att bli bänkad. Full fart på Salomonsson här nere mot kortlinjen, spelar in bollen också. Ja, det är bra mot Diskerud. Löpsteget har han, som står redo för att skjuta. Och det är Tankovic just som skjuter. Försöker få båge på den där bollen. Ibland så flyter det på bara. Tankovic spelar in mot Kalili, skottet kommer. Valberg har fullt koll på det. Hamad för Hammarby. Starfelt bättre den här gången. Opsan, inte lika bra fan. Och titta vilket läge för Djurdjic! Dahlberg räddar, Kalili hinner inte dit. Och det där är så mycket målkans vi har fått i den här första halvleken efter att IFK Göteborg försöker spela smånet i backlinjen igen. Ja, då är det Starfelt som skjuter kan man säga. Öppet där borta för Salomonsson, kan han skjuta? Ja, det kan han! Han tappar vinkel lite grann på slutet. Då blir det inget vidare skott, men ändå en ganska bra omställning. Lite grann av Djurdjic. Hamad lyfter, det här en bra boll mot Kalili. Kalili som kan plocka ner den här. Kalili! Ja, det är inte långt borta. Det är en riktigt bra chans för Hammarby i inledningen på andra halvlek. Imad Kalili kommer till avslut. Lyckas inte träffa målburen. Nej, det är, där ser man. När man sätter press, Djurdjic stark på det där. Och ingen dum nedtagning, men med fel fot i den vinkeln. Inte lätt att avsluta. Titta vilken chans som dyker upp. Sebastian Olsson, Hussein sticker på djupet. Där borta finns Sackor, Sebastian Olsson släpper mot Hussein. Hussein tillbaka och alldeles öppet för 1-0. Mix Diskerud. Hussein har precis kommit in i matchen och är helt avgörande med en ny fin kallspelning när IFK Göteborg är matchens första mål. Ja, precis. Man tappar bollen här på mittplan. Tankovic lite, dräller lite grann och sen är Göteborg smarta och det går snabbt. Många spelare med. Hussein väljer det absolut bästa alternativet. Fint av Sebastian Olsson också som avancerar med boll och släpper i perfekt läge. Precis. Utmanar backlinjen, tvingar dem att gå på honom, skapar yta åt andra spelare på det viset. Hussein sätter sig upp. Ingen då kan träffas lite grann. Slavare Afan istället här åt andra hållet, precis som Hammarby tidigare. Då kommer Hamad farande, här kommer Kalili också. Spelar fint mot Djurdjic. Djurdjic i bra läge, men Starfelt räddar IFK Göteborg den här gången. Men det är nog fjärde gången Hammarby är riktigt farligt framme här i andra halvlek. Ja, situationen som påminner mycket om målet precis här. Afan som har slavat en del i de passningarna och tappat lite boll. Matchen har verkligen tänt till nu i andra. Ja, nu är det ju också ett annat läge. Nu måste ju Hammarby göra någonting för att förändra detta. Junior ut och får behandling om vad som hände. Sitter bara armen. Kommer bollen in, den är bra mot Paulsen! Och den är mål! Det är utjämnat för Hammarby! Han gör det igen, Björn Paulsen. Håller sig framme med pannan och utjämnar nästan direkt efter IFK Göteborgs ledningsmål. Det är 1-1 i den här matchen på Gamla Ullevi. Ja, det var Hammarby som behövde göra någonting och det får man väl säga de gör. Så de har en person som är, eller den största hotet, absolut största hotet för Göteborg är Björn Paulsen. Då måste man markera bättre än sådär. Men det är å andra sidan riktigt säkert. Kommer, tajmar perfekt, löper in i boll och trycker ner den i backen. Och tjänat ihop till det där målet kan man säga Hammarby i den andra halvleken. Och helt jämnt inför fortsättningen. Ett händer till ytterligare helt enkelt. Byte på gång. Där på djupet. Får den här bollen också. Kalle ser följer honom. Dibba. På
väg ner mot kortlinjen. Kallesi försöker stänga till. Dibba är väldigt snabb och fixar en hörna. Lyftningen av Jeppe Andersen bort, men det kan bli skott ändå. Nej, och ännu inte gjort, och det kommer till slut ett skott av Jiloan Hamad. Fällman hinner före. Här då Hamad. Insticket mot Dibba. Dibba får bollen in med sig. Dibba kan skjuta och det är Dahlberg som räddar. Och det är turen i stoppen. Och bollen går till slut. 2-1 för Hammarby efter en rejäl tilltrasslad situation där nere. Ja, vilket drama det blev på slutet. Och det var inte helt enkelt att se hur den där bollen till slut letar sig in i nätmaskorna. Men de mosar nästan in bollen här, Hammarby. Ja, precis. Och det är väl Jiloan Hamad som kommer att få det där i alla fall för det där. Absolut. Fjärde målet för säsongen och vild glädje. Ja, Dibba kommer förbi Sebastian Eriksson som chansar lite grann och får iväg ett avslut. Bra räddning först. Och sen är det lite vilja med. Ja, en liten tå av Hamad. Till slut. Fjärde målet den här säsongen efter 3 mål i premiären. Och lite olyckligt såklart för Pontus Dahlberg som tycker att Hamad tar den där utgreppet på honom. Men kan IFK Göteborg göra? Tobias Hysén lyfter in den här bollen alldeles öppet där borta. Och nära utjämning. Ja, vilken chans. Karajsvili, det hade ju varit ett inhopp det. Ja, underbar passning av Hysén. Sen är det ju inte superlätt att avsluta sådär. Och en jämn match. Som kändes kanske mer som ett kryss. Men Hammarby i den form de är. Och Jiloan Hamad i den form han är. Så är det. Det första vinsten för Hammarby sedan i april 2006. Även den gången med 2-1. Den här gången återigen i hjälterollen. Jiloan Hamad med det sena målet för Hammarby.